Vilka ska vara med? Jag vet inte. Men hade du bara en blå tork? Ja, ja. Alltså, jag har skjutit bort de svarta. Mm. Det där är ju svarta. Ja, då får du gå och hämta de svarta. Ja. Bra. Jag måste göra om. Det var bra, för jag var så lyckad. Ja, bra.